Hallå där och hjärtligt välkomna ska ni vara till... Tjenare! Tja! Garry's Mods läskigaste banor. Någon jävla del, inte fan vet jag vilken del det är. Jo, nu ska vi, och det är ju Halloween idag, så vi tänkte vi drar ett skräckmaraton. David! Va? David, jag är rädd! Jag är rädd! Jag är också rädd, jag är så jävla rädd. Här har vi då en bana som heter... Vad heter den? Hellscream! Nej! Vad fan säger du? Hellscream! Ja, precis. Ska jag läsa storyn så läser du mission och så läser jag rules. Okej. Get ready då, här kommer story. You and your friends are on a trip and your car engine stops. You go to a resort for shelter. The doors lock behind you and you know you must escape! Nu är det din tur. Your mission is to escape the resort. The first objective is to break 5 crosses and then to escape from the resort. Rules. Do not no clip unless you're stuck. Use crowbar and flashlight only. Men vi är män, vi tar RPG! Oh jävla. Vänta. Ja. Aj. Jag tror jag råkar trycka på okej. Ja, jo. Då kör vi. Läskigt. Jag är rädd. Jag är också rädd. Öka volymen lite. Ja, jag spelar in. Spelar in. Spelar in. Okay. Ja, men vi använder kamera då. För det är det mest creepy man kan ha. Tja. Vi är här för att vara så här spökfotografer också. Det är, vet du, vår hemliga agenda. Vi är spökfotografer. Vi ska fotografera. Åh, kolla en dörr uppe. Jag kan öppna dörren. Fan vad nice. Du får gå först. Åh, kolla, här är ju bilden på Eli och Alex. Såg du det? Där. Jag ser, men Oj, vad du blixtrar. Nej, men såg du skuggan? Nej. Det var en skugga som var plopp, så här blinkade till framför mig. Här inne verkar vara lite läskigt. Åh nej, fy fan, nu blir jag rädd. Typ händer det någonting här. Han ska detta vara en RT-screen eller har han typ sabbat den? Ja, vi kan sätta upp vår egen, ska vi göra det? Nej, palla. Ja, det är fan sant. Här är en dörr uppen. Finns ändå inte RT-kamera. Fan vad dåligt. Jaha, så jag ska gå in först då? Ja. Fuck you. Vi hittar inget. Nej, vänta, vad är det som låter? Jag stängt av GM-ljudet typ. Men gör inte det, det är ju fan, det blir ju inte läskigt. Du vill sätta på det. Jävlar, nu var det högt. Du vill sätta på det. Kom nu. The fuck? Den var inte så när vi gick in, va? Vad fan var det så lät där? Det var jag som trampade på den. Jaha. Kolla, det är helt rasat här. Va? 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 Jävla didgeridoo, typ. Okej. Okay. Jag får nog klippa bort detta. jag sänkte ljudet. Broom 729, fuck no. Ja, det var låst ändå. Ja, okej. 1-6 då. 1-6 då. Okej, okay. Öppna du dörren. Ja, vänta. Ah! Fuck ass! Jag sa ju... Fucking hell! Du vet, jag visste att den skulle komma. Och därför jag sa... Vänta. Är det jag som har stängt av gravitationen eller... Ska det vara så? Det ska vara så, kolla. Alltså det är inte vi som har gjort det här. De svävar av sig själva.
Vad för någonting? Det är lådan som sprängdes. Ja, det var en, ett spöke troligtvis. En poltergeist. Okej, du får fan gå in först. Det verkar inte vara någonting. Men där då? Ja, ja. Mm. Här har du en madrass, kolla. Kolla vad spöklikt. Det är en madrass i marken. What the fuck? Jag blev fan rädd när dörren öppnade. Oh! Är det? Du andades i micken så det lät som någon typ skrek i micken. Fucking hell! What's with all these jump scares? Har vi varit här inne? Jag vet inte, du får gå och kolla. Nej. Håll min hand om. Ska det vara så här i typ 9 rum nu? Hej då. Va? Stäng inte. Jag fick det ju för att du skrämde mig med den där dörren. Nej, fuck. Fan är det? Jävlar, kolla radio. Det låter från den. The fuck. Nej, jävlar. Vänta. Vänta, jag sitter fast. Det är ett pentagram på. Nej, det är inte alls. Det är inte alls ett pentagram där. Creepy. Filma in bakom mig. Stäng av den här jävlar. Nej, nej, sluta. Seriöst, seriöst. Alltså jag klarar fan inte av pentagram och sånt. Jag är så jävla rädd för demoner och sån skit. Tror du att jag är det då? Oh, jag ligger och gråter varje natt för att jag är rädd för det. Håll käften. Nej. Jag vågar inte. Nej. Okej, om du går bak. What the fuck? Shit. Kolla på de här spikarna. Okej, jag är Satan. Ja. Det är någon som har dött här, kolla. Det känns att vi är sådana här crime scene investigators typ. Wow, kolla. Någon jävla har varit in och taggat. Fan vad jag var. Okej, okay, jag har gått in i västrum hittills så du får du gå in först. Okej. Okay. Wow. Nej, inte didgeridoos igen. Jag hatar didgeridoos. Nej, fuck that shit. Fan, vad lättad jag blev att. Jag tror det skulle komma till en screamer. Ja, men. Fan. Vad är det här inne? What the fuck? What the freaking fuck? Vänta, jag måste ta ett foto på det där. Okej, det var lite läskigt. Ja. Lägger upp de läskigaste bilderna i slutet. Ja. Jävla Jogscast penisar gjorde exakt det vi tänkte göra. Aj, det är el, den där. Så rör inte den. Den är farlig. Jävla jobbskräs. Ja. Måste hänga av elen på något sätt då. Ja. Jag vågar inte. En död man då. Nej, men shit. Shit. What the fuck? Jag tänkte precis bara, nej men tjena. Så jag kommer upp ett spett ur sängen. Fan vad mysigt om man såhär ligger och sover så bara. Ett tomt rum. Faktiskt. Vad händer? Gud, det kommer jävla spöke att typ kasta sig mot dig. Och här är en massa plywood. Plywood. Fast den var inte lika läskig som de andra, för det var inget läskigt ljud med det. Oh my god, kolla på det här fotot. Jag kommer fan inte in. Kolla. Ser du fotot där? Det är en liten pojke.
Jag gör ju inte det. What the fuck? Nej, vad läskigt. Fucking hell. Jag skulle kunna svära på att jag såg en sån lampa som, alltså, när du lyser så här med din lampa, fast utanför datorn, typ på min vägg. Jag börjar fan bli typ hallucinerad nu. Men du, ja? Vet du vad? Nej. Jag tyckte precis att den här väggen gick in en bra bit och sen kom det tillbaka. No way, du får gå in där. Vad är det där inne? Jag vågar fan inte. En flicka. Här, kolla, det är combines. Fan vilka fina combines. Nej fan. Akta dig nu. Fan vad skevt det här är. Jag hatar sånt här. What the fuck? Satan vill verkligen inte oss väl alltså. Nej. Varför bara... Oh my god, det är ett pentagram där inne. Och ett kors. Vi måste förstöra korsen. Okej, I am Satan. I am Satan. Fan att du inte kunde ha någon annan, att du inte kunde ha din vanliga play mode alltså. Ja, det är synd. Bad. Vänta, en sekund. Okej, okay, då tar jag en raggardusch i handfatet. Nej, jag ska sätta mig och skita. Så bara... Nej, du missar ju den. Du skiter på fel ställe. Okej, okay, nu drar vi vidare. Och Sven, nu kommer det komma en jumpscare här. När vi är på väg tillbaka. Men... Flö. Flöd i pule, fan. Okej. Okay. Och ett rum vi inte kunde komma in i, va? Jag kommer fan inte ihåg. Har vi sökt... Nej, men vi har ju pajat korset. Ja. Så nu ska vi till rum nästa. 729. Nej, det är låst. Hä? 126. Men vi kollar här borta. Där är en dörr vi inte varit inne i. Storage. Ja, det här ser ju verkligen säkert ut. Vad står det? Det är ett pentagram med massa kors där inne. Vad står det? Break the devil's crosses. Fuck, vad läskigt det här är. Va? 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 Shit. Dog du? Jag dog. Oh my god. Vilka dödslådor. Jag vet inte dö. Han var smart, jag känner mig som sprang ut därifrån. Jag tror jag har sabbat gravitationen. Det är därför det flyger runt en massa brädor. Men det blir faktiskt läskigare det tycker jag. Ja. Ey, dude. Ha? Pussel, ser du? Va? Pussel? Ja, vi ska vi måste bygga en trappa upp till dit upp. Så förstör inga lådor. Nej men det var inte meningen, jag fick det. Så bara sprängdes den. Här har vi en sån lång. Ja. Det är bra. Det kommer säkert vara en så jävla äcklig screamer där uppe. Jag känner det på mig alltså. Ja, det kommer till 100%. Fan David, varför skulle vi köra den här? Alltså jag tror inte att det skulle vara så jävla läskigt. Jag menar... Men så fort du har någonting med djävulen att göra så är det jävligt läskigt. Erkänn, det blir allting typ 100 gånger läskigare. Jag hatar djävulen. Vänta, men... Hur fan är det som stör det här? Fast man inte är kristen eller något sånt där så ja. Är man så jävla rädd ändå. Erkänn. Du behöver en till låda där uppe. Så. Okej, okay, vem ska gå först då? Jag tror jag vet vem det kommer bli. Varsågod. Ja. För att du är så fruktansvärt feg. Ja. Jag också, men... Fan. What? Okej, okay, detta var inget ventilationsschakt. Okej, okay, lättande. No, men det är ett pentagram här inne. No turning back now.
Friend. Vänta, jag kommer också upp. Fy fan vad jag blev glad över att det inte var ett ventilationsschakt. Ja, fy fan. Okej. Okay. Ah! Korridorer. Okej, okay, det är ett kors där. Kom det fram något när du sköt det? Nej, inte vad jag vet. Det bara var någon som skrek. Ja, vi hittade ett kors i alla fall. Okej, jag tror att vi måste hitta en nyckel för att komma in i 7-9. Oh! What the fuck was that? Jag svär, det var typ en advisor där. Jag såg en. Alltså du, jag litar inte på det här rummet alltså. Åh, dubstep. Åh, alla läskiga hus spelar dubstep. Ja, det här känns ju mysigt. Säkert. Ja. Jävla mysigt. Jaha, detta var rum 7-9. Det var en bräda bakom bara. Nu ska vi undersöka alla rum här uppe. Ja, vi gör det. Har vi inte gjort det än? Nej, det är ett rum som inte vi har undersökt. Vilket? Nej, två. Nej, ett. Här. Okej. Okay. Pentagram är det här inne. Oh my fucking glob. Okej, nu är vi klara här. Ja. Vi får typ rusha igenom. What the fuck? Det var typ en... Nej, jag kan inte säga det på on camera. Det är alldeles för rasistiskt. Men det var... Mörkhyad zombie. Ja, som attackerar mig. Vänta, det är något här bakom. Vart? Bakom lådorna. Men jag tänkte att vi skulle undersöka rummet först. Ja, det går ändå att komma här bakom. Ja, man kan inte gå längre bak. The invisible walls. Men det var ju... Så här gör vi allt för att paja det. Ja, typ förstör lite av den här banan. Ja. Hej, ett kors! Vart? Här. Förstör det? Här. Okej, det är bra. Vi har alltså... Vad är det, tre stycken kvar eller? Det blir det nog. Det här var inte så speciellt det här rummet. Åh, kan du ställa mig pissa här? Ja, jag med. Så här, fota dasen när man pissar. Bara, mm. Ge nudes på oss själva. Okej. Kiddie stopp. Oh my god, hör du? Hör du barnskriken? Jag tål inte det här. Oh my fucking ass. Barn, spöken är nog det värsta jag vet. Fan. Okej, vad är detta nu? Finns någonting där inne? Ja. Nej, vänta. Ta den här vägen. Nej, går inte. Fan. Okej, vi söker igenom hela stället här och sen trycker vi på den knappen. Ja. Fan är det då? Det är nog... Jag ska lära... Hej då! Man ska nog lära sig någon kombination. Nej! Sluta! Det där lät skit nära. Det var en zombie som sprang precis vid benen på dig. Oh my god, det lät som det var typ... Han var typ inne i mitt huvud. Helvete! Du, helvete! Det är elen. Nej, men du, alltså, jag går inte ner där seriöst, jag gör det inte. Jag gör det fan inte. Du måste. Nej! Vänta, vad händer om jag drar den här spaken? Ska jag testa? Ja, testa det. Wow. Kändes bli nästan DayZ där. Ja. Jag tror vi fuckar den.
Jag tror att den inte fungerar. Men du måste ner hit och fixa någonting. Ja, men... Oh my god! Vänta, så, jag får reorienta min kamera. Oh my god, jag är svettig. Vilket krig. Oh my fucking god. Fuck off. Jävlar, vilken stor skillnad var där. Mitt skrik. Shit. Devil's flower. Åh nej. Sånt här hatar jag. Ja. Det var inget farligt. Ja, han stänger sig själv bara, inte alls läskigt. Then he heads west to... Vänta. Righteous man whose heart rots in south. Then he heads west to find his family killed. Han bara drar västerut så hittar han sin familj mördad. Alltså den jävla screamen, det var fan inte okej alltså. Jag dog, seriöst. Åh, kors. Hörde du inte jag skrek? Nej, jag hörde bara mig själv. Alltså jag bara... Jag skrek såhär... Det var nog ett av mina manligaste skrik någonsin. Det var nog en av mina kvinnligaste skrik någonsin. Lite flicka skrek jag verkligen som en man där. Jag typ... Och du bara... Men alltså vänta, jag tror faktiskt vi sabbar dörren. Aj. Eller så måste man fixa den här. Det är någon sorts kod. Men hur ska vi veta den? Två... Hur fan ska vi veta koden? West... South... Ja! Det är ju en gåta. Righteous man whose heart rots in south. Höger, neråt. Then he heads west, vänster. Fattar du? Höger, neråt, vänster. Höger, neråt, vänster. Ja. Och så mitten. Funkar det? Fuck. Okej. Okay. Alltså, jag tror att vi behöver hitta mer sånt där. Ja. Vi inte kollar efter det. Men vadå, finns det... Har du sett sådana här texter någon annanstans i banan? Nej. Men då måste det vara... Devil's flower. Ja. Du. Men, det står det där. Det är den... Men vänta, här då. Här är en bräda med ett Y. Ja. Och här är en annan symbol med ett X. Ska du skita eller? Nej, den stängdes automatiskt. Men alltså Devil's Flower, okej. Fair enough. X och Y. Ja. Vi hittat X, Y och så Righteous Man Who Penis in the Navel. Men jag tror att kombinationen står i den här på något sätt. Vänta, Righteous höger, mitten, heart. Höger, mitten, neråt. Höger, mitten, neråt. Vänta. Jag testar. Okej. Okay. Okej. Okay. Höger, nej. Höger, mitten, neråt. Mitten, neråt. Vänster. Vänster. Och resten fattar jag inte. Höger, mitten, neråt. Vänster. Devil's flower. Ja. Men ja. Fick du ett sms precis? Va? Jag såg en svart zombie där. What the fuck? Fan vilken rasist du är.
Ja, men alltså det, vet du, det var en, vet du, så här soundscape-grej som man lyssnar på när man sover, som man blir lucid typ. The Halloween ljud, apparently. Fy fan vad jag inte ska lyssna på det. Men Devil's flower. Ska vi försöka lösa det by the power of the internet? Ja, jag tänkte göra det precis. Kan du göra det? Jag orkar inte. Så kan vi klippa bort den här biten när vi fuskar, så bara tror de att vi löser det. Vi bara, ja, så funkar det ju! Så bara, ja. Men jag försöker först hitta något hint, och sen om vi inte klarar det så... Ja. Aj! The fuck? Jag bröt foten på soffan. Alltså fy fan, alltså den jävla screamen, alltså jag kommer typ aldrig bli hel i psyket från den. Wow. Shit. Jag gjorde ingenting. Jag typ sabbat den här dörren. Så. Tänkte ju köra den här ensam. Såhär mitt i natten. Jag hade fan inte gjort det. Jag hade fan dött. Jag hittade inte. Åh fan. Hittar du inte ens hur man löser? Nej. Ja, men då måste vi lista ut det själva. Men alltså... Om vi kollar här, B. Ja, ja! Det där är ju ett B. Och vad fan är det där för symbol då? Typ en fisk. En fisk och 11. Här är ju någon typ... Ej, är inte detta ett lås här? Va? Jo, typ. Ett lås eller någon konstig... Men X och Y, vad har det med kartor och sånt att göra? Det är, vad heter det? X är ju bredden, alltså sida till sida. Och Y är, vad heter det, upp och ner. Ja, just det. Och Z är djupet, typ. Vad heter banan? Hells Resort, tror jag att den heter. Hells Resort. Spelas 51 minuter tydligtvis. Men vi har ju typ fuckat runt mest av den. Ja. Ja. Men vad fan? Jag försöker bajsa. Var det någon som skrev på Skype, men skitsamma. Ja, yeah, fuck that shit. Heads west, just finns... to find his family killed. Jag kan se om jag kan söka på Devil's Flower, det kan ju vara någon sån grej. Ja, jag har sökt på det, men jag hittade typ någon jävla film eller någonting. Fan. Flower Mantis. Det är en insikt. Men vad fan? Hur fan tänkte de att vi skulle... Jag vet, vi kan ju göra ett pentagram. Ja. Du gör det. Okej, vänta. Jag är dålig på sånt. Okej, vänta. Vänta, jag kan. Jag tror att...
Man vet ju inte vilken ordning man ska göra det i. Jag kan testa. What? Inget. Men i värsta fall får vi ju typ delete dörren och bara gå vidare. Vänta, det kan ju vara ett pentagram med penisen uppåt också. The righteous man whose heart rots in south. Kan det vara så att neråt, om vi skiter i right, så det är, vi börjar neråt, sen går vi till vänster. Vi börjar neråt, sen går vi upp. Det måste ju vara bara några hints alltihopa. Ja. Börja neråt. Och det kanske slutar med vänster. Ja. Oh, what the fuck? Vad är det? Var du där nere precis? Nej, jag sprang ner. What the fuck? Nej. Vad är det? Jag skulle kunna svära på att jag såg dig så här kolla efter hints nere med mig. Sen bara kommer du ner från trappan. Ofta. Jag svär. Jag sprang upp. Ja, men alltså, det var bara så här typ en halv sekunds mellanrum. Ofta. What the fuck? Alltså jag börjar säga syn. Nej, men det kan vara någon som har varit nere och hållit på. Vänta, alltså... Håll käften. B. En dude. Ja. Vad är det? Ett kors. Ja. Har vi tagit alla kors förresten? Nej, men vi har förstört ett kors där nere. Ja, det har vi. Fan, varför... Jag kan kolla på Steam. Se om de har skrivit någonting där. Else resort. Det kanske står i kommentarerna hur man ska lösa det. Fan vad vi fuskar, men... Men jag fattar inte det nu. Gusmod.org. Det finns en walkthrough file på mediafire.com/n28jhorzfrgvvti. Ska vi kolla upp det? Ja, gör du. Men då måste vi pausa inspelningen. Vänta. Alltså jag vill inte. Eller vill du lösa det själv, eller? Jag vill bara ha några hints. Ja, jag med, men... Fan, ska vi lösa det, eller så? Alltså... Så här. Righteous man whose heart rots in the south. Då finns det ju höger, mitten och neråt är ju uppenbara saker som man kan se i den. Sen så finns det vänster och det är typ de jag kan tänka mig. Så höger, mitten, neråt, vänster och sen typ något annat. Uppåt vänta, kanske. Vänta. Testa upp. Nej. För om du tar bort alla grejer som är här vid sidan av. Ja. Vad ser du då? Ett sikte. En blomma. Ett kors. Okej, vänta. What the fuck, om man får fråga. Vadå?
Kolla på den här soffan. Hallå, vänd dig om. Vänta, jag ska bara komma in i game-mod. Ja. Vad hände? Jag tänkte fuska. Det var jag som satt upp den. Jaha, fan vad rädd jag blev. Okej, men vänta. Ska vi pausa inspelningen? Eller ska vi försöka lösa det här med våra egna ripe brains? Ja, jag tycker att vi klipper ut detta. Det här är ju en dörr som är låst i och för sig. Vänta, jag gör så här, för jag tror faktiskt att vi kanske ska gå här. För dörren öppnades liksom, sen så stötte du i den så stängdes den. Vadå? När vi drog i spaken. Så vi kan kolla. Men då kom vi bara tillbaka. Ja, i och för sig, men jag menar om det fanns andra clues liksom. Det är någonting vi har missat. Ja. What? Det finns inga clues här i alla fall. Vi får... Vad är det? Jag är rädd. Jag bara... Ska vi cheata i den här då eller? Vi får fan göra det, så annars kommer vi aldrig lösa det. Så höger, mitten, neråt, vänster. Men du, det finns ju mer. Vadå? Än här vi har varit just nu. Ja, vad? Här kan man ju gå in också. Ja. Men det är det jag menar, vi cheatar. Eller ska vi bara göra så här? Att vi drar bort den här. Kan man det? Sådär. Ja. Det var bara jobbigt. Nu kommer vi säkert paja hela scriptade saken, men... Åh nej, nu kommer det komma fler screamers och sånt skit. Det orkar inte jag. Stället känns inte för säkert alltså. Fuck, alltså jag vet inte om, om mina nerver klarar av mer av det här. Jag kommer fan dö. Alltså, det roliga med screamers är att det går över på en gång. What the fuck? Har du haft diarré igen eller? Förlåt. Okej, det andra rummet känns säkert att gå in. Ja men tänk, nu har du ju jag ryggen... Är det typ någons ändtarm? Okej, jag går in först. Ja, det ligger någon död inne i ändtarmen. What the fuck? Kolla, det är liksom typ tarm. Vad fan gör vi i någons röv om man inte får det? Ah! Shit! Jag hörde fel! Det var en zombie som flög mot mig. Ah, när du pratar så. Men du. Du bara... Jag råkar vinna mer. Jag blev så rädd så jag bara skrek och smällde till ett skrivbord. Ja, men du får akta micken från din andning. Okej, här då. Det blåser. Här, är detta bra? Prata. Ja, jag pratar. Lite tyst, men annars funkar det. Ja, det är bara att höja på Audacity sen. Ja, det är fan sant. Grejen är bara att jag måste höja. Jo. Okej. Det är samma rum. Vi kommer tillbaka hit. Vad? Åh. Oh. Eller? Ja. Gjorde vi inte. Detta är ett annat ställe verkar som. Nej, men detta är väl baren. Ja, det var det. Nu har jag käften. Men vänta, vad har vi kvar då? Har vi pajat alla kors? Nej. Hur många har vi pajat? En i källaren, en här, en där uppe, en någon annanstans. Fyra stycken tror jag. Det är nog något mer ställe vi inte har varit på än. Okej.
Men vi har ju typ sökt igenom hela skiten. Ska vi, vänta, var är du? Vad fan är du? Vad fan är du? Vad fan är du? Fan är du? Fan är du? Ah, jag blir ledsen nu. Jag kan inte vara ensam här. Vad är jag i receptionen? Okej, okay, vänta på mig. Where the fun begins. Kan du komma ut den? Nej, kan det vara så att skriptningen är paj på grund av att vi... Oj, ja just det var vi som gjorde det. Mm. Vi kan se. Dude, en annan grej. Vadå? Kolla vad som har öppnats. Oh my god, vänta. Oh my glob. Oh my. Nej. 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 Okay, nej, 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 nej. Nej, fan heller. Fan heller. Aldrig i mitt fucking liv att jag går ner där. Vi hoppar dig först då. Okej. Okay. Wow. Vad är det som låter? Vad är det som händer där? Vad är det som händer där nere? What the fuck? Oh my god. Det var ett jävla mega monster som bara kom och åt dig. Shit. Tja. Och det här ska vi leva med då eller? Nej, vänta på mig. Ja! Vänta, vad fan? Nej, dog du igen? Nej, du har fastnat ner. Jag vet inte vilket håll som är vilket. Jag dog så fort jag hoppade ner i hålet. Ah, jag dog också. Det är någonting man ska göra här nere. Alltså, VTF in my ass. Man ska väl springa inte? Ja. Okej. Okay. Stanna aldrig. Nej, det är fan en labyrint. Ass man. What? Oh, what the hell. Hur fan ska vi kunna... No! Hur fan ska vi kunna lista ut? Dude. Ah, det jagar mig! Nej, sluta. Är det... Där kommer du. Det är fan... Jävlar! Detta är fan som en nische. Men här är ju ett ställe där man typ kan gömma sig. Kanske! Ja, det är det. Okej, okay, du. Om du kommer här. Här kan man gömma sig från den. Nu är här. Kolla när den kommer igen. Den borde komma sånt. Kolla här. Okej, okay. Så nu måste vi bara lista ut koden då. Ja. Och ta oss till det stället där den är. Så. Hur fan ska man, alltså. Jag är inte så smart så att jag fattar sånt här. 0A 0A 5C. Vänta. A, B, C, D. Akta dig. A, B, C, D finns här typ. Ja. A, B, C, D. Ja. Kolla här. Om man hoppar ner. 8, B. Ja. Ja, det kanske är vilken ordning man ska göra. Ja. Ja, det är det ju såklart. 5, alltså... C. Du behöver hitta A och D tror jag. Okej, vänta. Den är typ knappt läskig nu. Ja, den nej, är knappt... den är lite läskig. Nu när man är van vid den typ. Kan vi låta den springa förbi här ingen? Nej, fuck that shit. Okej, 8B. 8B. Och sen 5C. Är 5. Ja, 8B är 5C. Okej, vi får fan skriva upp där. Vänta. Notes. 8 B 5 C
Okej, 8B, 5C. 3D. Okej. 3D. 8, 5, 3. Du behöver bara hitta A. Ja, vänta, jag ska bara skriva ner det. 3D. Så. Får vänta tills det kommer förbi också. Så, 3D. Jag hoppar på den där sån här. Okej, vi behöver bara A, ja. Fan vad svårt det ska vara. Var är A? Vad fan? Ser du A någonstans? Ja. Okej, okay, vad är den? 0. 12? 0. Ah. Okej. Okay. A, 0. Okej, okay, då är det A, 0. Vänta. Eller, vi gör så här istället. 0, A, 8, B, 5, C och 3, D. 0, 8, 5, 3 då. Ja, så 0, 8, 5, 3. Så jag tror det är, ja, 0 är ju längst ner. 8, 5, 3. Japp. Åh, oh, vad nice. Okej, okay, nu är det bara jättemycket läskigt kvar. Vi klarar det. Vänta, vi måste göra en high five. Vi gör en chest bump, okej? Okay? Jag plöjer åt med den. Fy fan, vad grymt. Det är säkert någon sån grej här också. Ja. Det ser verkligen ut som en sån här arena för sånt. Wow. Handkorvarna. Thanks for playing. Klarar vi det? Ja. Happy Halloween. Det är fan Halloween idag också. Yes, it's a pumpkin. Jag vill komma förbi och öppna dörren. Vänta, nu kommer Satan komma och mörda oss. Åh nej, man kan inte gå förbi här. Men vi är klara med barnen ju. Jo, men det känns som att det kommer komma och bara buttrape oss nu. Nej, okej. Okay. Ah, ja. Kom hit så jag kan fistbumpa dig i ansiktet. Okej, okay. Du är klar med den där. Ja.